Hej alla tittare och välkommen till ett nytt avsnitt som denna gång blir en reaktion på trailern till kommande spelet Call of Duty World War 2. Det här är något som jag har väntat på länge och jag kan bara säga att jag blev jätteförvånad hur vackert det här spelet ser ut. Och det påminner om delvis om filmen Rädda Meeting Ryan med Tom Hanks och tv-serien Band of Brothers. Det ser så väldigt bra gjort. Det här spelet kan bli en av de storsäljande i år. Och vad ska man säga? Folk har ju längtat efter ett spel som utspelas under andra världskriget som Call of Duty var tidigare känd för. Och ja, ser väldigt fantastiskt ut. Mycket arbeten och de har ju beslutat att varje utvecklare ska ha 3 år på sig att utveckla ett Call of Duty-spel och det här var säkert värt efter den långa utvecklingstiden och kan sälja bättre än Black Ops 3 och Infinity Warfare. Det tror jag verkligen. Det återstår lite frågor om det här med angående annat i spelet. Det här med single player-kampanjen och vad vi kan se framåt. Ja, de presenterat i London allt det här. Och ja, det var väldigt lång intervju med programmerarna. De åkte till olika ställen där andra världskriget inträffade. Gjorde mycket efterforskningar på fordon och vapen och massa annat. Och det är viktigt att man kollar efter det. Om man ska göra ett spel eller en långfilm som gör det så verklighetstroget. Så. Ja, det var på tiden. Så vad tycker ni tittare om det här? Kommer ni att spela Call of Duty World War 2? Det kommer jag definitivt. Ja, vi har fortfarande en del frågor. Jag har inte fått reda på om det här med formaten. Jag är säker på att det inte blir PlayStation 3, Xbox 360. För de formaten har ju slutat att utveckla. Vi vet att det kommer definitivt vara PlayStation 4, Xbox One och PC. Men frågan är, kommer det här spelet att släppas till Switch? Det är svårt att säga. Det finns än så länge inga uppgifter vad jag nu kollat i dagsläge. Jag hoppas att ni gillar detta avsnitt och vi ses på återseende. Hej då!